Tajt avslut, tillsammans. Du tar ner armarna för snabbt igen, Ali. Vi tappar poäng då. Jag verkar inte få till räkningen. Varför tror du att det blir så? Jag kanske inte väntar på andra slaget. Gör det då. Jag försöker. Försök ännu mer. Och det gäller er två också. Det här är en elimineringsrunda. Bara de tre bästa lagen går vidare. Och om ni vill tillhöra dem måste allt vara perfekt. Snacka om att pressa. Men Michelle har rätt. Vi får ingen andra chans. Vi får bara ett försök. Annars blir vi eliminerade. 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 Kan du sluta säga sådär? Med skärpning. Var inte så allvarliga. Det är imorgon, Ali. Jag lovar, jag ska få till slutet. Och resten är bra. Bra är inte bra nog. Vi måste göra det perfekt. Men pappa, jag klarar mig inte på månadspengen. Jag höjde den ju förra månaden. Men höj igen då. Vad skulle du kunna tänkas köpa som du inte redan har? Jag ska inte ut och shoppa. Jag vill anlita någon. Jag hoppas det är en revisor som kan hjälpa dig sköta dina pengar. Oj, kolla in. Det är vår bästa vän. Hej Kelly! Om hon tar sig vidare och inte vi, kommer hon aldrig låta oss vara i fred. Kan ni två lugna er? Allting kommer gå bra. Kelly, hej! Kul att se dig igen. Ali? Kom in. Förlåt att jag stör. Det är lugnt, vad är det? Angående mammas 40-årsdag. Så vad är planen nu? Jo, istället för familjen är där på söndag så har jag ordnat en överraskningsfest. Imorgon. Imorgon? Alltså lördag? Ja, lördag. Är det ett problem? Nej. Menar du allvar? Vad kan du göra? Ledsen, men jag kan inte göra något. Kan du inte be din pappa ha festen på din mammas födelsedag? Allt är ordnat. Alla kommer imorgon. Okej, vi löser det här. Deltävlingen börjar klockan 2 i Singapore. 4 hos dig. Och festen börjar 5. Och det betyder att du borde hinna hem innan festen börjar. Men... pappa vill ha hjälp innan. Hur lång tid är det då? Några timmar. Men du måste vara hos mig senast klockan 1. Vi måste skriva upp oss 1:30. Sluta! Mitt huvud snurrar. Det är så det blir när man måste vara på 2 ställen samtidigt. Det är så skönt att vi inte gör en stor grej av min födelsedag. Jag vill vänta att alla får reda på att du blir 40. Ha. 40 är dagens 30, har du inte hört? Låter ändå gammalt. Jakob! Ska inte du göra det klar? Din mamma kommer snart. Är ni säkra på att ni klarar det utan mig? Ja, vi har inget bokat idag, så åk iväg du och ha en trevlig lunch. Okej, om du insisterar. Hej då. Jag fattar inte, om mamma inte vill ha en fest, varför ordnar vi ändå? Så säger de bara. Klart de vill ha det. Fester är dyrt. Har vi råd då? Kul att höra att du plötsligt oroar över vår ekonomi. Varför undrar du det? Du säger alltid åt mig att ta mer ansvar. Ja, men du behöver inte oroa dig. Alla tar med sig mat och lite dricka. Det kommer inte kosta mycket. Ja. Du verkar inte vilja att mamma ska få någon fest. Det är väl klart jag vill. Det är en bra idé. Det ska bli kul. Bra. Så fort mamma har åkt sätter vi igång. Vi har mycket att göra. Bra jobbat. En perfekt festdukning. Ja. Varför kollar du på klockan hela tiden? Det gör jag inte. Nej. Var ska du? Ingenstans. Jag ska bara ta en lur. Är det okej? Okay? Ali, det var mormor. Mamma kommer hem tidigt. Vi måste börja med festen. Ja, bäst jag hämtar tårtan. Vi kommer inte hinna. Vi måste hinna. Kom igen, Ali. Var är du? Mamma kommer hem om en timme. Det är då vi ska tävla.
Ledsen, mormor försökte uppehålla henne men det funkar inte. Vad ska vi göra? Vi kanske kan be om att få vara med i andra halvan. De ruckar inte på reglerna för någon. Du måste prata med henne. Och säga vadå? Åh, grattis på födelsedagen. Ska bara iväg på en danstävling i Singapore. Du måste ju kunna fördröja henne på något sätt. Inte vad jag vet. Men om vi ökar takten lite. Vad menar du? Datorn. Vi kan ju ta den med oss. Du kan ta dig fram och tillbaka direkt från den. Det kommer gå mycket fortare. Låter bra, då kör vi. Vi kommer missa deadline. Vi har 2 minuter på oss. Åh, hur mycket tid som helst. Vad snackar du om? Det var ett skämt. Det var inte roligt. Snälla, kan vi spara skämten tills efter tävlingen? Okej, okej. Michelle kommer döda oss. Var har ni varit? Det är en lång historia. Vet ni vad? Jag bryr mig inte. Skriv upp det där. Nu! Namn? Jacqueline. Emma Schubert. Ali Hansson.